I den här uppgiften så ska jag beräkna sträckan AC och jag ska beräkna vinkeln C och vinkeln B. Det jag då gör är att jag börjar med sinusatsen och jag tittar på vad det jag känner till. Jag känner till det här att vinkeln A är 40 grader och sidan här är 50. Den här vinkeln C finns här och den står mot sidan 36. Och Det här betyder ju det att den här vinkeln C måste vara mindre än den här vinkeln A eftersom den sträckan som vinkeln står mot är kortare än den sträckan som den vinkeln står mot. Och Titta nu noggrant på att den här triangeln inte är skalenlig och vinklarna stämmer inte. utan Den här använder jag bara för att kunna teckna upp uppgiften och för att kunna göra uppgiften förståelig för mig. Så den här är inte skalenlig på något sätt. Så jag tar nu och räknar sinus för vinkeln 40 grader dividerat med 50 Det är detsamma som sinus c delat med 36. Så då får jag att sinus c är lika med 36 multiplicerat med sin 40 grader delat med 50. Sådär. Tar jag sininvers på båda sidor så får jag att c är lika med 27,6 grader. 27,6 grader. Och Då kan jag räkna ut vinkeln B. då. Så vinkeln B måste vara lika med 180 grader minus 40 grader minus 27,6 grader. Sådär. Och när jag beräknar det där så får jag den vinkeln till 112,4 grader. 112,4 grader. Så. så då skriver jag in det här i figuren. Den här vinkeln är 27,6 grader och den här vinkeln är 112,4 grader. Och Nu ser den ju lite konstigt ut. Den här triangeln ser ju inte ut så här utan det här är en trubbig vinkel. Men jag låter det stå så här därför att jag kan använda mig av den här figuren för att räkna ut sidan AC ändå. Och då är det ju att Sinus för den här vinkeln, så sinus för 112,4 genom den här okända sidan AC är detsamma som sinus för den vinkeln, 40 delat med 50 på det där sättet. Och så multiplicerar jag med AC på båda sidor. Så får jag sin 112,4 grader. Det ska stå grader där och grader där. Är Lika med AC sin 40 grader genom 50. Sedan tar jag och multiplicerar med 50 och dividerar med sin 40. Så får jag 50 sin 112,4 genom sin 40 är lika med AC på det där sättet. Och så beräknar jag det här och då får jag att AC är lika med 71,9 cm. Och eftersom att det här är den längsta eller största vinkeln så blir det här den längsta sidan. 71,9 cm. Så svar AC är lika med 71,9 cm Och vinkel B vinkel B är lika med, då ska jag se, var hade jag den, 112,4. 12,4 grader. Och vinkel C var lika med 27,6 grader. Så där har jag mitt svar.